killer music to start with. Ja, precis. Det här spelet kommer ta lång tid. På riktigt, det här är 10 timmars spel. Det här kommer ta lång tid. Men jag tror att det här är ett bra spel. Oh la la, franskt spel. Ja, om jag har förstått det här... Du kommer se det ganska snart, Celsius. Om jag har förstått det här spelet rätt, så... är det någonting helt annat i Japan? Typ såhär F1 Hero eller någonting. För det är väldigt mycket manga... Eller det är manga och anime inspirerat. Så jag tror bara de liksom har så här. Så säljer vi det som F1 Pole Position i resten av världen. Har du spelat igenom det här, Rospiggen? Har du fått credits i det här? För... det lyckades ju inte Atros få. Han... det minns jag. Ja, nej, för Atros kom ju i någon konstig loop. Där spelet inte lät han avancera. Så jag vet att han typ så här, nej. Vi... det är som det är. Om någon kan få upp credits på det så gör vi en revisit liksom. F1 Pole Position. Det här är ju också en första genomspelning. Nu ska vi se här. Koltrasten. Uppdatera min lacktool. Kunde inte hålla mig. Efter att ha snokat runt lite ser ut som han gjort det jag tipsade om. Ah, det är exakt samma kod som körs. Det som gör att det funkar med en flashplayer fönstret isolerat som körs fristående även om inte flashlängden finns på datorn. Ganska gettolösning. Men det innebär att du kan köra giveaways egentligen forever nu utan... Ja, för jag såg att när jag flyttade rutan så kom det släpade efter så här grönt... ett grönt fönster. Var det jag såg eller koltrasten? Att han liksom hade programmerat om det på något annat sätt. Ja, men tack Mingert. Tack så jättemycket. Är vi redo eller? Jonsson har valt det här. Jonsson älskar Formel 1. Vill Jonsson skriva något mer om sitt spelval? Så får du absolut göra det. Men vi har dragit raffelvinnare. Jag hoppas att musiken hörs. Manualen har jag även tagit fram här för den som vill kolla i den. För det står någonting om att man ska avancera, bla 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 bla. Jag tror att det här spelet kommer att vara jättesvårt. När vi börjar spela det. Och jag tror att det kommer ta 2, 3, kanske 4 timmar innan vi förstår spelet. Och varför jag tror det... det är för att jag kollar på när Nicke spelat liknande spel. Han sitter ju med sina Sega CD-spel. Och det var ungefär så det blev i hans progress. Att han gick in i en vägg första 2, kanske 3 timmarna. Och fattade ingenting liksom. Och sen när spelet släpptes så då tyckte han det var skitbra och bara dundrade på. Så jag tror vi kommer uppleva någon liknande här. Så vi kommer nog vara rätt förvirrade efter de här 2 första timmarna. Ja, men Jonsson gillar Formel 1 och gillar Gameboy. Nu kör vi Jonsson, har du tjuvstartat eller... eller börjar du nu också när timern börjar rulla? Koltrasten borde sett 2 aktiva fönster i aktivitet. Ah, så var det säkert. Ena är flashplayens tekniskt ligger bakom applikationen. Och det är texten inte kan minimera fönstret. Tekniskt ser jag flashplay. Ah, jo men precis. Nice. Ja, men coolt att han fixar den då. Vi ska ändra lite färgfilter här också. Vi kör min favorit. Och så ska jag... så. Det här ska bli väldigt spännande. Det här spelet har jag sett fram emot. Först skulle vi gå in... det här har Jonsson tipsat om i options. Control. Nu ska vi se. Först ska vi ändra till music där. Annars så hör vi bara motorn. Control. Accelerator på A och brake på B. Det låter väl bra. Varför har man shift down på upp? Nej. Så där vill jag ha. Vad är det? Brake, accelerator, brake. Jäklar. Pole position finns på N64. Ja, det finns på Super Nintendo och allting. Det här tycker jag är mest logiskt.
accelerator på A, brake på B, shift upp på upp och shift down på ner. Grand Prix. Vroom! New game. Your name is... Brötande motor, Julia. Fan, nu... Nu kan jag ju till och med heta Storfen. Det ser bra ut. Storfen. Hjälm. Ja, det finns ingen anledning att spela hjälm än, vet du, men... Men den måste typ spegelvändas eller någonting. Vi har ju sagt att jag sitter väl inte riktigt. Men vi kommer använda hjälmen när den behövs. Först måste jag bara lära mig spelet. Your team is... Projekt... Gameboy. Perfect. Qualify at least twice. Complete at least one. Contract, okej. Okay. Races left 4. Oh, Emil Orka kan hon bakom och skaka stolen så att det blir inlevelse. Och så kan hon vara med och så här och svänga också. När hon liksom ser att jag... Ja, det är bra, det är bra. Round 1, Brasilia. Det här är bara att säga till. Ja, precis. Hon blir mitt Rumble Pack. Brazil, okej. Okay. Dry, best time, 109. Jag vet inte riktigt vad vi pysslar med. Men som ni ser, det är ett väldigt manga slash anime-inspirerat spel. Så jag tror att det här heter typ F1 Hero eller någonting i Japan. You're ranked 27, all right. Settings. Precis här, och återigen, det här vet jag ju Nicky satt och grejer med också. Så jag är lite beredd på det här upplägget. Du snuskar den så... Oh, Cool World Celsius. Kolla på YouTube Cool World introt. Det kan vara det snuskigaste Gameboy-spelet jag har sett. Tire. Okej, okay, så den där är ju bra på dry. Och det var ju dry. Grip power, durability. Jag vill ju ha hög grip power, men jag vill inte ha dålig durability, så vi testar B. Wing. Acceleration och grip power. Vi kör mycket grip. Suspension. Där kör vi B, B. Nu börjar jag höfta någonting, det här kan vi kanske... Okej, så där... Bromsar den in snabbt då, men... Ja, vi kör soft där, det blir bra. Chassi. Max speed A, durability C. Ja, vi kör en A där, vet du. Engine. Jaha, en Judd Engine. En Yamaha eller en Porsche. Ja, vi kör. Max speed och grip. Är min battle plan än så länge. Gearbox. Automatiskt vill man ju ha, men den har ju... Vad är... Är det semi-automat? Eller vad betyder det? Tur att jobba på bilinslaget, eller hur? Jösses. Vi skulle behöva byta ut lite allt möjligt på den här, alltså. Okej. Okay. Så vi... Åh, nej. Om vi kör manuell låda får vi alltså en högre toppspeed. Jonsson, hur tänker du här? Kolla upp... Nakamura till F1 Hero, The Graded Driver, ska vara japanska. Spelserien kallas dock för Human Grand Prix. Ja, men F1 Hero, men det måste vara bra. Högre maxspeed om man kör manuellt, som jag förstår det. Ska nog testa lite olika. Men... Om vi börjar på automatiskt. Vi är ju fortfarande i den första världen, så att säga. Pit out. Okej.
Så vad kan våran toppspeed bli här nu då? 280, 292. Vi kommer inte över 300 med den här setupen ser ut som. Har vi backspeglar där? Eller sidospeglar till höger och vänster också? Så nu ska vi alltså kvalificera här på något sätt. Det är väldigt bekvämt att köra automatiskt, men det kanske är för dåligt. Varför har vi ingen karta? Ja, där, vi kommer över 300 där. Grippen är jag ju nöjd med, känns det som än så länge. Där släpper jag gasen. Oh. Precis, ja just det. Det stod ju där. Fyra växlar på manuell. Och sen måste vi prova ett race utan bra grip och se om det är någon skillnad. För det kan ju mycket väl vara... Oj, vad händer här? Ja, just det. Det är ju pitstops i Formel 1, ja. Lapp på 1.15, okej. Okay. Jag antar att vi försöker köra tre varv till, så lapp 3 där uppe. 303 verkar ju vara maxfarten. Jag trodde inte vi skulle få höra motorn alls. Vi valde ju engine eller music. Nej, just det. Nej, vi hör inte motorn. My bad. Vi hör bara däcktjuten. My bad. Undrar om det är samma musik genom hela spelet. Hittills känns det väl aningen vassare än exempelvis Jeep Jamboree och Street Racer, va? Och nu när vi qualifier så är du inga motståndare heller. Det kommer ju att komma sen. Jag är inte helt insatt i Formel 1-reglerna. Men det kommer säkert Rospiggen eller Jonsson eller någon annan uppdatera mig om hur... Hur vet man om man ska ta ett pitstop då? Kan man pausa? Ja, det kan man. Ser snidigt ut. Har varit mycket värre racing. Ah, oja, belysning. Fyra växlar. Du har mer i växlar på din Yamaha. Tire där uppe. Ah! Aha! Vänta, jag ska kolla i manualen. Jag länkar manualen här igen ifall det var någon som ville se den. Ska vi se om vi får någon information om det där. Bla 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 bla. Turn right, new game, continue, practice, multiplayer. Ja, precis, här får man se allting. Här, repairs. You can repair your car during a race. When the word pit appears, press the right arrow. You can change the type of... Okej. Men betyder det att däcken behöver lagas nu då kanske? Skönt om man kunde pausa så här bara. Musiken fortsätter rulla och allting. Ja, precis, två varv till. Jag är ändå glad att jag kollade så mycket när Nicky körde sitt spel. Vad stod det om pitstop? Ja, precis. Precis, det stämmer bra på spelen. Vad stod det om pitstop? Det stod... Press the right arrow. Ska jag hålla inne höger då? Ska bli väldigt kul att se mot motståndare sen hur svårt eller lätt det är. Hårdast däck borde sladda mer. Ja, precis. Det var ju en jäkla massa stats där när man satte igång bilen, så... Så kör vi nästa qualifier på en annan setup, så borde vi ganska snart se hur... Alltså om vi försöker köra automatiskt, eller vad säger jag, manuell låda sen. Men om jag försöker göra ett pitstop här nu för att förstå hur det funkar.
Ja, precis. Repair? Ah. Setting. Nej. Ah, okej, okej. Så jag... Oj, oj, oj. Man förlorar ju jättemycket tid på ett pitstop såklart, eller? Jag fattar inte riktigt det där. Men nu slocknade ju tire-lampan där uppe i alla fall. Hoppas det är olika låtar, för den här första låten är jättebra. Så det skulle vara kul om spelet har ett stort soundtrack. Ba-da-ba-da-ba. 1.08. Ja, jag var på 1.15 eller någonting ju. Fast jag tror bara jag la första varvet. Ja, vi får se. Femte plats. Ja, för det stod något i manualen hur man skulle qualifya vidare också. Ingen aning grej med spelet, så är det hårda däck håller bättre med sämre grepp, mjuka däck slut snabbare. Jo, men det stod någonting om durability och grejer, koltrasten. Du får vara med på nästa setup här. Det bör komma ganska snart. Ja, vi bör vara i mål här när som helst. Så är det nog nästa qualifier. Så får vi se vad som händer. 13. Okej, så Jonsson körde mål på 1.08. 1.10. Okej. Ah, där! Jaha, vänta nu! Är det över halvan som qualifier? Best time... 1.09.20. Ah, fan, det var jag bara en halv sekund efter dig, Jonsson. Vet jag om det här är svårt att tro, men F1 får man ej ha mer än 107% av bästa tiden för att tävla. Ah. Vad står det här nu då? Best time, lap 8 dry. Är det race nu då? Är det inte qualifier längre? Ah! Ah, det var barnrekordet. Okej. Okay. Så för att vi qualifierade... Ja, precis där. Storfen. Är det riktiga namn här? Tjena, Al Greenery. Här mår vi fint. Vi sitter och försöker förstå oss på det här spelet. Jag tror att det här är ett jättebra spel, Al Greenery. Men jag tror att det kommer vara mycket att lära sig. Mycket att ta in. Så det kommer bli väldigt, väldigt spännande att ge sig på det här. Men Jonsson sitter och spelar samtidigt. Och Rospiggen sitter och... analyserar också. Han har spelat där för övrigt när han var yngre. Så, och tack för GG:t, Algrin. Jag hoppas allt är bra med dig. Och Rickard kommer tillbaka till Gameboy-porr. Både när det kommer till spel, musik och grafik, förstår jag, Rickard. Alltså jag älskar presentationen i spelet. För nu ska vi se. Nu är vi på här, condition. Vi ska ju ha dry, ja, precis. Det var ju dry-banan, så vi ska ju ha... Ja, men precis. Här är det som koltrasten. Ja, jo, exakt. Jag vet koltrasten. Och därför jag sa grafiken. Så de hårda däcken har ju sämre grip power. Men bättre durability. Och medium... Medium har ju B grip power och B durability. Och soft har A grip power och C durability. Jag gillade ju inte pitstoppet, så att vi... Fan, det är svårt det här.
I vanliga måste man göra... Ja, oh, det var 8 varv. Ja, nej, vi måste göra ett pitstop, garanterat. Men vi kör B. Vad händer om vi kör B på allt? Om vi liksom går... Om vi går mellanmjölk på allt. Det är en tråkig setup, men det... Då kan man ju kanske liksom se vad man... Vad man är bra och inte på. Och vad händer om vi... Alltså, men... Jag fattar inte. Vad är skillnaden på automatisk och semi... Står det för semi-automatic eller vad? Fick man se hur många... Nej, det fick man lägga på minnet, tror jag, kodtrasten. Jag tror aldrig man fick se banan. Max speed B. Max speed... Jag testar, vi testar i mitten på allting. Pit out. Okay. Det kan ju vara bra att växla från... Växla upp till ettan. 8 varv. ...303 maxade vi. Med den förra setupen. Nu är vi några lite snabbare. Oh, det här... Ah, släpp förbi mig! Åh, oh, det här... Ligger vi femma, eller vad står det där uppe? Okej, okay, det verkar inte jättekrång... Alltså, ja, nu vet jag inte hur det blir på de svårare banorna. Men det kanske kan vara en bra idé att köra manuell låda om den ger högre topphastighet. Konstigt att det inte är någon karta, så det känns väldigt... Mm, tur att det är realistisk skada på bilarna. Ja, vi får se, det kanske... Vi kanske får mycket skada sen. Tjenare Erik. Ah, flytta på dig. Nej! Åh, oh, jäklar. Åh, oh, nej. Jag är så van vid typ så här automatiska växlingar i sådana här spel. Men 8 varv. Ligger vi trea så redan? Det låter ju för bra för att vara sant nästan. Du. Pitstop, nej, det tar vi inte än. Vi väntar till vi har någon faktiskt skada. Jag såg vad du skrev där förut, Coltrasten, att man kanske får... det verkar som man kunde välja i lugn och ro vad man ville göra. Och sen när man... faktiskt, ju mer man behövde laga det, så längre tid tog det. Generellt sett så känns det som att vi har sämre grip, ja. Pausfunktionen är fantastisk. Den är riktigt snabb och... responsiv. Växla ner kurvorna, släpp gasen och gasa sedan på ut i kurvorna. Ja, precis. Det är sånt där jag aldrig har lärt mig i sånt här spel. Växla ner i kurvan, släpp gasen och gasa på ut i kurvorna. Ja, det ska vi se om vi kan. Växla ner, släpp på gasen. Så då gör vi någonting i stil med så här, att när vi ser en kurva... Så gör vi så där. Och så växlar vi upp. Om jag försöker lära mig det redan nu... Så kanske jag kan gynnas av det. På svårare banor. Och jag förstår ju för att man accelererar ut och grejer och sådär. Så det är ju bra såklart. Vi ligger ju... Jag ska se vad som händer om vi tar ett pitstop nu då.
Okej, okay, okej. Okay. Jag har inte fattat hur man gör pitstoppen. Det verkar som man ska köra ut i... matlurka, jag är med belysning. Matlurka på för tusan. I rally så döper man kurvorna till 350 meter. Det vill säga 3... Ah! Nice. Men som sagt, bra första intryck om spelet. Jag har faktiskt trott att det här skulle vara en höjdare. Hur svårt det kommer bli, det kan vi aldrig predikta. Men jag tror att det här kan bli en rolig genomspelning. Om ni exempelvis vill jämföra racingspel på Game Boy, så kolla lite snabbt på YouTube på Nigel Mansells, heter han väl? Nigel Mansell. Hans racingspel, för det ser inte bra ut. Det ser bedrövligt ut. Det kommer jag nog ens aldrig vilja spela. 10 timmars hype, ja, det kommer det vara slusk. Du har säkert hört det innan, slusk, men jag säger det igen ifall du har missat informationen. Men Atros, som speedrunnar mycket Gameboy, körde ju det här. Och han lyckades faktiskt aldrig få credits i det. För spelet började loopa, alltså spelet typ... Han kom till en sån här utmaning att han skulle qualifya och sen komma vidare, men spelet liksom lät han aldrig, fastän att han vann racet så kom han aldrig vidare. Så det ska bli spännande att se ifall vi kan förstå vad han inte förstod. Och speciellt när vi har Jonsson som sitter och körde också. Nu kan vi slå våra kloka huvuden ihop. Nu ligger vi etta, nu kör vi... Ah, okej, okay. Man ska köra ut på högerkanten. Vi ligger etta. Vi kör en pitstop. Vi tar repair. Exit. Pit out. Precis, där går det sekunder, ser vi. Nu har de fixat däcken åt oss. Och så måste vi... Så det som är intressant nu är ju att kommer någon... För att alla måste göra pitstops. Så jag hoppas ingen kommer att köra om oss här nu så vi kommer bli tvåa. Ja, men precis. Okej, okay, så där blir vi tvåa. Vilket är helt logiskt såklart eftersom att vi gjorde ett pitstop. Så nu är det bara hoppas att han kommer göra ett pitstop. Eller att vi kommer om han. Där var han. Nice. Men jag känner ju återigen redan nu att manuell låda kanske är bäst då, för... Men det beror ju på, just det, för så funkar ju det med qualifiers också, då får man ju känna på banan. Det kan ju vara så att den automatiska lådan kan vara bra om det är en väldigt kurvig bana. Där jag känner att jag inte riktigt kan klara av det. Ja, det säger mycket om Atreus, ja, precis. Man kanske hade en buggig version bara. Ja, där är ju han alltså. Det är våran. Det skadar ju ändå inte om vi kommer typ etta i vårt första race. Bara för att sätta någon sorts grund. Men vad tror ni händer om vi kör med liksom trasiga däck? Tror vi att vi kommer bli instant... Alltså att bilen pajar? När du säger att han aldrig kommer spela spel för det dåligt, då litar jag på det utan en millisekunders tvekan. Ja, du vill inte kolla upp Nigel Mansell på Gameboy. Men ett racingspel vi ska spela på Gameboy, det är Race Driven. För det är typ ett 3D... Tänk som Star Fox, hur det är uppbyggt. Fast racing. Erkänner att den blir sugna nu. Nej, precis. Frågan är ju om däcken kan paja liksom. Vi får ju ändå... Gameboyen är ju liksom en begränsad hårdvara. Så det kan ju vara så att
It's only for show statsen. Eller att statsen, att ABC liksom på statsen, det gör inte så stor skillnad som man kanske tror eller hoppas att det skulle göra. Men tack Koltrasten för växlingstipset. Jag sitter och försöker träna på det. Det känns som jag gör rätt. Är det en mjuk kurva så växlar... Oj, jävlar. Det är klart att jag åkte rakt in i hand bara för jag sa att jag började förstå mig på växlingen. Flytta på dig. Men om mätaren där... Ja, men jag kan tänka att det är... Däcken är liksom en, och om vi behöver laga chassit så är det en, och... Tror du inte att det är så, Rosbyggen? Att det är liksom en preview på vad som behöver fixas. Ja, de är damaged då. Så vi skulle ju egentligen ta pitstopp det här varvet. Ja, exakt Koltrasten. Det la jag märke till också. Så ja, det känns nog som vi ska ta ett pitstopp efter den här. Ja, det verkar ju nice alltså. Ja, hjälmen kan vi, det är ju när det är allvar, Rickard. Sista 20 minuterna på RC Pro-Am. Och sånt där. Den hjälmen ska ju trånas efter Rickard och inte liksom tjatas ut. Då suger vi på den. Det är ett spännande sista varv ibland. Att vi går in liksom tvåa på det sista varvet. Då skulle man ju kunna dra på sig hjälmen liksom. Don't try that at home. Jag är väldigt glad att vi ligger etta på det första racet här. Och inte liksom så här bara ligger nere på sin nionde placering. Har du spelat Indy Heat på NES? Nej, Slusk, det har aldrig gjort. Jag har nog ens aldrig sett det i rörelse. Är det väldigt liknande det här, eller? Nu kör vi pitstop. Total, vad stod det? 7-12, eller? Vad var våran total? Det tänkte jag aldrig på. Ja, precis, för nu får vi position 1, lap 6. Vi tappar ingen position där. Ah, som super. Jag vet inte fan om det där tog 20 sekunder, men... Nu kommer ju däcken förhoppningsvis må bra resten av... På två varv kvar. Jag känner att avsaknaden av karta gör det lite mindre spännande att kolla på. För varken jag eller ni vet ju hur nära motståndarna ligger. Visst, vi har sidospeglarna vi kan kolla. Till vänster och höger om hastighetsmätaren. Men antingen så ligger vi ju liksom extremt långt före tvåan. Eller så ligger han alldeles bakom oss. Vilket gör att man inte heller kan säga typ, ska jag köra safe? Ska jag köra risky? Vad händer om man trycker på select? Retire? Nej, nej, nej. Jag tror att det tog nästan 20 sekunder. Jag var inte riktigt med på att kolla.
Nästa gång måste vi tajma koltrasten. Rent spontant tog det 20 sekunder, men jag är... De bytte ju däcken snabbare än så, liksom. Retire betyder det att det är nya däck på. Men samtidigt så flyttades vi fram till... Ja, jo, alltså själva däckbytet tog inte så lång tid. Utan det som tar tid är typ när man kör in till vägrenen och då liksom väljer att gå in i pitstoppet. Så jag tror liksom de på något sätt inte bara räknar själva däckbytet, utan de räknar att du kör in, du stoppar. Men jag tror att beslutet på vad du vill laga inte påverkar. Men vi får kolla på nästa bana om vi kan. Där kan vi experimentera när vi qualifier och sådär också. Du. Får man ett rekord på pitstop är 1,82. Red Bull gäng. De är legendarer alltså. När det kommer till pitstops. Oj jävlar. Trean behöver vi kanske inte växla ner på. Klart det gick fort. Okej. Okay. Yeah! Goal in! Alltså, det är ju sjukt snygga presentationer på det här spelet. Jag älskar cutscenes och allting, musiken. Your ranking first. Ah, skönt att de har mörkat så här också. Tiderna är resultattiden tiondelar efter. Ja, jag ser Jonsson! Båda händerna på ratten om jag får be. Ja, Alessi låg ju inte 2/10 efter oss. Och Berger, vet du. Bullshit. 10 poäng. Okej. Så 10 poäng för en vinst. 6 poäng för en andra placering. 4. Alltså ett eller tvåa vill man ju komma. Det är ganska stor poängdropp däremellan. Okej. Okay. Så vårat... Vi är ju Team Project Gameboy. C-matematik körde jag. Var det 307 kilometer eller 310 kilometer jag maxade på? Men jag var tvungen att växla. Jag var hela tiden tvungen att växla. Det kändes aldrig som att den gjorde någonting åt mig. Så det enda jag kan tänka är att skillnaden mellan C-matematik och manuell är att det är mindre växlar att hålla reda på. Men... Ja, precis. Jag kan inte se någon skillnad. Jag ska prova manuell på nästa här nu. Men vad händer nu då? Det står så här. Contract, Team Project Game Boy. Qualify at least twice. Complete at least one. Vi har ju qualifyat ett race. Och sen completade vi
ett race. Och det är tre races left. Så jag antar att vårat ursprungliga kontrakt var på att på fyra races så måste vi i alla fall qualifya in på två och vi måste complete, vad det är, det topp 6 då eller? Vad står det i manualen? Grand Prix mode. If you manage to qualify, take your place at the Grand Prix starting grid. The number of laps to be taken changes depending on the particular Grand Prix circuit. To score points, you must be ranked among top 6. During the race, your position will be shown at the top left-hand corner on the screen. At the end of the race, a chart will display your place during the race, as well as the number of points you scored. Okej. Okay. Ja, men det här blir nog bra, tror jag. Det här blir ett bra spel. Se matematik växlar ner om man till exempel krockar. Okej. Okay. Kanske ska prova se matematik en gång till. Men ja, vi har ju inte fullföljt vårt kontrakt, för vi har ju inte qualifiedat två gånger. Så det vill jag bara köra på här. Ja, runda två USA. Amerika. Nej, vad jobbigt att kartan var. Det känns som det är så vanligt att vi får se den på andra sidan. Ja, whatever. Eller att det automatiskt så växlar man gasar, men sen man ska ner. I have returned with lunch. What is your lunch, EBC? Eller att det matväxlar om man gasar, men att man kan växla ner vid kurvor om man vill. Ja, det är en bra fråga. Qualify America, 23/3/91. Ja, det är nästan 30 år sedan det här utspelar sig. Fyra laps, vi har dry. Alkoholås? Nej, det behöver vi inte. Inte för 30 år sedan. Settings. Det var dry weather. Vi kör på medium däck. Det kändes bra. Vingen. Jag påstår att vi klarar oss rätt bra utan acceleration. Så vi kör lite mer grip power. Suspension. Det känns som att jag inte behöver acceleration för stunden. Men vi kör normal där. Philly cheesesteak! My god! Sounds delicious. You gotta take a photo of that one for the Discord, E Bloody Candy. Brakes, yeah. I never touched the brake. But let's go for the middle one. Chassis. Yeah, we might as well go for the max speed. Engine. Max speed, gearbox. I'm feeling kind of comfortable with the semi-automatic. So I'm gonna try the semi-automatic again. Oh, we got another setting. No, it's the same music. I never touched the brakes. Let me see if we can get a better top speed now with our new settings. 3310. Oh, I forgot to. Oh, god damn it. Yes. Oh, I'm so bad. I'm so bad. Oh, sorry. Well, if Jonsson made it to first play with automatic, maybe I should as well. Oh, this is my. Oh, I'm so uncomfortable right now. This is going so bad. Lucky this is the qualifier. The turns are sharper here, I'd say. So, focus.
Maybe we had like the god car with the previous settings. And I just ruined it now. Ja, precis. Man måste ju... Man kanske ska pressa automatiskt så länge det går, liksom. Ah, cool. Den här banan används på riktigt. yeah. The first stage was the easiest. For a reason. So that was a really bad time. We need to focus now to get a good lap. Oh yeah, because we didn't get a password yet. Aw, oh, come on. This is bad. Men hur funkar Formel 1 om vi inte qualifier här då? Då kan vi inte ta några poäng här. Kommer de andra ta poäng då? Så att de liksom kommer placera sig högre upp. Om vi inte ens får köra det här racet. Skit i pitstoppen. Vi kollar vad som händer med däcken om vi fortsätter köra. Det borde vara så. Ja, då är det värdelöst att inte qualifya. För då får vi inte chansen på att ta poängen, liksom. Och nu har jag ju typ dödat all acceleration jag har och grejer. Så det är inte konstigt att det går rötet. Okej, det vi lärde oss här är att jag måste ha mer grip. Och jag måste ha... Prova automatlådan. Storfpositionen! Jag krockar nog för mycket. Fick retired. Och missade detta loppet. Okej, då får vi se vad som händer för mig, Jonsson. Tror du att liksom din bil pajade? För att du inte var inne i pitstop, eller? Nu hamnar jag på nästa lopp, ja. Vi skiter i att ta pitstoppen här. Ja, vi kommer ju inte qualifya här, alltså. Växla ner, bromsa, accelerera. Nej, det är ingen bra kurvtagning nu, alltså. Ah, Prusit Emily. Ja, längst upp i vänstra hörnet ser jag att det står tire. Det betyder att mina däck är skadade. Så jag antar att varje av de här gröna rutorna, då kommer det stå chassi, vinge, vad man nu kan skada liksom på bilen, motorn. Motorn kanske inte gick att skada. Och så fanns det olika durability på grejerna också.
Därför, okej. Undrar om däcken small där. För att jag aldrig körde pitstoppet. Ah, lite mer CC. Okej då. Men kolla här. Då har han 11 poäng. Precis, så nu missade vi det här racet för att vi inte qualifierade. Så det känns ju ändå som att Piqué som vann nu. Nej, det är inte säkert att han vann ens. Ah, ja, vi ligger tvåa fortfarande. Spelet ska ha lösenord, så jag antar att vi kommer få... Ja, det är bara att fortsätta. Nu lärde vi oss lite grejer där. Settings. Två, tre varv klarar de här däcken. Vi körde mycket medium, så vi kommer gå tillbaka till det. Ja, precis. Oj. Chassit. Ja, men vi kör medium. Så kör vi automatiskt den här gången. Så. Nu jävlar. Det är spännande att se vilken toppspeed vi har nu då. Ja, vi kanske tappar nästan 20 km i timmen mot att köra manuell. Ja, det är allt är riktigt nice med det här spelet. Presentations-wise och... Det flyter ju orimligt bra, alltså. Vi har spelat en hel del racing-spel och... Jag tror nästan det här kan vara... Ja, i alla fall topp 3 när det kommer till hur det flyter. Kurvtagningen var ju betydligt enklare med automatisk. Eftersom att jag inte behöver tänka på att växla. Vilket jag som är dålig på sådana här spel förmodligen gynnas av. Att jag bara behöver gasa och... Däcken är inte slitna än, ser vi. Ingenting är slitet än, ser vi. Så vi skulle nog behöva hitta någonting som ger oss lite högre. Alltså byter vi ut motorn till exempel, så får vi lite sämre acceleration och lite högre toppspeed. Jag tror det är steg ett. Jo, perfekta automatlådebilden. Vilken motor kör du, Jonsson? Den översta, mittersta eller understa? Understa var ju Porsche och var snabbast. Ska vi se. Däcken håller på att ge med sig. Så vi får väl snällt ta ett pitstop här. Ja, precis. Det är ett snyggt spel. Medel på automat. Ja, jag skulle kunna tro att. Så, vi reparerar den. Pit out. Ba-ba-ba-bam-bam-ba-ba-ba-bam-bam. Jag gillar inte den sega starten man får där. Men man kastas ju fram till... Till start/mållinjen. Ja, det där är någonting vi har... Det är ständigt återkommande bad taste.
alla som kommer in i den här kanalen måste lägga till det här. Det här är ju bra musik för att vara Gameboy. Det här är ju snygg grafik för att vara Gameboy. Jag vet inte varför folk har så dåligt förtroende för Gameboy. Som revolutionerade handheld gaming. Och stått som obesegrad jätte liksom. Men det är den vanligaste kommentaren tror jag. Fan, det här ser bra ut för att vara Gameboy alltså. Jag har slutat bryt mig. Jag kunde bli upprörd för typ ett år sedan. Men nu har jag insett att alla hanterar en Gameboy som en bajskorv. Så jag är bara glad att folk kommer in och kollar på. Ja, jag är imponerad. Liksom, det... Vissa Gameboy-spel och NES-spel och Super Nintendo-spel och PC-spel och Saturn-spel och Dreamcast-spel och PlayStation 3-spel flyter bedrövligt. Jesper Andersson. Fan, det här ser lite dåligt ut från Gameboy. Ja, det är bra Jesper. Mycket bra Jesper. Nu kör vi racing-spel som du har suttit och längtat efter också. På grund av spel som Hunchback. Men sådana spel finns det ju på alla konsoler, Tregorv. Vad fan, sätter man sig och spelar Fredag den 13:e eller Nightmare on Elm Street eller sådär på NES, eller man spelar Rise of the Robots på SNES, eller det finns ju liksom spier på alla konsoler. Men man hör aldrig någon som kommer in i en NES-stream och säger att fan, det här ser ju bra ut för att vara NES. Ja, det är Speedmouse då som har gjort en grej. Nu vaknar Frippen. Snacka inte skit om Puckelryggs Olympinialen. Ja, det var bra alltså. Det var så märkligt och så bra på samma gång. Det är därför jag har stora förhoppningar på Alien Olympics. I Bloody Candy played Alien Olympics, right? I have big hopes for that game. I hope it will be a great one. Jävlar vad snabbt det går. Snälla, säg att vi qualifier. Nej, rank 22 inte qualify. Då missar vi ett race till. Vi kör för långsamt. Det känns Jonsson som att lyckas man qualifya så är det lugnt. Det känns som qualify-tiderna är väldigt svåra. Låg och dåsa efter lite dubbla kurvrulla med räksallad. Så tryckte jag det, kliade foten. Och det gör det när någon baktalar krabbmannen. You've done all the Olympic Games for the Game Boy. Well, which one is the best one? Oh, we can see the times. So we need to beat 1:12:15. Right, so we need more top speed. How do we get more top speed? Yeah, I think we still... Grip power... I don't think we need acceleration. Om det är som riktiga. Behöver ej top speed, okej. Okay. Ja, vi kan ju tekniskt sett bli game over här om vi inte lyckas qualifya.
Yeah, track meet was really good. I know Mo didn't like track meet. Stadsracer på gatan, maxbilen där är hög. Många tvära kurvor. Ah, okej. Makes sense. Jag tror fortfarande vi går upp på Porsche-motorn där. Ja, vi får se vad som händer. Mo doesn't like anything. Everything sucks. That was kind of cool. Ja, den var ju kurv i alla fall, Rosbyggen. Det var ingen snack om saken. 1.12 behövde vi köra in på. Shit, vi är 5 sekunder efter. De är i Monaco, nice. De har jobbat på det här. Nej, vi kommer bli game over nu alltså. Det kändes som svårighetsgraden rampade. Jag vet inte om det är för att jag inte bygger bilen rätt. Men jag förstår ju att acceleration här är asnice, Rosbyggen. Det känns som den andra banan, den som både jag och Jonsson kraschade på, är också en accelerationsbana, inte en maxspeedbana. Så att man borde ta lite anteckningar. Första banan är ju absolut en maxspeedbana. Nu missar vi pitstoppet. Och snälla! Åh, 1.10, det kan räcka! Det viktiga nu är ju att vi måste ta ett pitstopp den här rundan, så däcken inte pajar. Det kan de faktiskt göra om vi har riktig otur. Men om jag läste det där rätt innan, så kommer 1.10 räcka. Monaco är ett klassiskt race. Jag har kört många år hela stadens gatusnittningar. Ja, men precis. Monaco har ju koll på att det är en racingstad, F1-stad. Tjena, Grus! Välkommen! Du har varit efterfrågad av Serp här i chatten, vet du. Jag vet inte om han sitter kvar och spånar efter dig. Det som är tråkigt är att vi har ju missat potentiella poäng då på de racen som vi inte kom vidare på. Så frågan är ju ifall man gör ett mirakel här, ska man ändå testa och qualifya in på dem liksom. Alltså, vi måste ta pitstop. Vill man bli fattig så kan man besöka det, ja. Åh, nej! Vi hade kunnat byta där för att prova. Det där är ganska viktigt, Jonsson och alla andra.
Jag tror man kan byta växellåda där och däck och allt möjligt. Så man känner att man nu som här då, att vi hade lite för mycket max speed. Man kan bara, okej, du kan bara byta däck. Okej. Ja, det var ju synd. Det hade varit en cool strategisk grej. Om än lite overklig. Hur gick det för dig på Monaco, Jonsson? Det är bra, tack, Grus. Vi klarar av Kirby idag. Vilket vi visste att vi skulle göra. Och så försöker vi förstå oss på pole position här. Första racet var jätteenkelt. Andra racet var omöjligt. Tredje racet klarar vi inte av. Och fjärde nu kanske vi är på väg att kvalificera in och få köra det riktiga racet bland de andra förarna. Men annars är det bra, det är fredag imorgon. Det ser vi fram emot. Hoppas allt är bra med dig, Grus. Precis, det här varvet vart jättelångsamt. Nu ska vi se vad som händer. Är på sista. You ranked. Jaha! Kom vi trea på det bästa varvet där? Oj, det var ju... Var vi tredje bästa tiden? Det var fan inte dåligt. Snygg effekt med tunneln. Ja, eller hur? Alltså, det blev helt vitt för man vänjer sig. Ja, jag såg det också. Tack så mycket, Grus. Jag såg det också, koltrasten. Det var snyggt. Precis, race i Monaco. 8 varv. Dry. Och nu har vi ju lärt oss att vi ska köra dry, medium, vingen. Jo, vi behöver grip power. Nej, vi kör så där. Ja, vi kör så där också. Ah, snyggt, Jonsson. 1.05. Riktigt bra. Yeah, Andret is showing everyone up. Kebabrulle och snart helg. Hiro blev anklagad för kidnappa Grus, ja. Häcken en kvala inte, tyckte jag att jag såg. Nej, det var lite random vilka som klagar och inte klagar. Eller vilka som kvalar och inte kvalar. Ja, vi kör medium där. Engine. Vi kör en juddmotor där, vet du. Nu har vi ändrat lite. Pit out. Åh, vi pressar förbi här i början, vet ni. Position 1 av 16, 8 varv. Jag gillar inte pitstoppet på den här banan. Väldigt svårt att köra in på. Medium rakt igenom. Nej, vi tog en sämre motor faktiskt. Jag försöker ju mest hitta statsen liksom. Koltrasten var... Vad vi behöver lägga krämen på. Någon skrek efter Grus. Ja, nu kommer effekten när vi kör ut i tunneln. Allt blir vitt. Eftersom att vi måste vänja oss från och... Ah! Coolt rösta. Sen är ju frågan om det här spelet liksom blir så här jättemycket svårare motståndarmässigt. Eller om det liksom är banorna som kommer vara det krångliga.
med mycket kurvor och sådär. Men motståndet kommer liksom hålla samma nivå liksom. Det är väldigt olika hur spel designas också. Men det ska bli spännande att se vad som händer efter det här racet här. Så det som är synd här är att om vi vinner det här, om vi leker med tanken att jag kommer efter här, det är inte alls säkert för pitstopp och grejer kommer äta mycket tid för oss. Om vi leker med tanken att vi kommer efter här, då kommer vi ha 20 poäng på leaderboarden. Men om vi leker med tanken att jag hade kvalificerat på de racen jag inte kvalificerade, då hade vi kunnat haft 40 poäng. Och ska det här liksom vara en kampanj på, jag vet inte hur många kontrakt. Då kanske vi verkligen behöver 40 poäng i den första. Eller så har vi fattat spelet nu. Och vi kanske kommer vinna de fyra nästa, eller vi kommer kvalificera de fyra nästa. Eller så kanske spelet är skitsvårt. Så de här 40 poängen är det som kommer göra att vi... att vi make it or break it, liksom. Om 10 timmar. Och kommer vi få credits om vi är etta på leaderboarden? Eller kommer vi få credits om vi fullföljer kampanjen? Vi vet ju för lite om det här spelet egentligen. Där missar jag pitstoppen. Vi måste ta pitstopp på nästa. Nej, kontrasten bara. Han bara trollar Emily. Nu läste Emily chatten. Okej, okay, pitstopp på nästa här är ju ett måste. Vi kommer komma till pitstoppet runt en minut på... Ni ser ju lap-tiden där. Vi måste in och köra pitstopp då, annars kan däcken smälla. Då blir det game over. Nu krockar vi lite där, så det kan bli lite efter en minut. Nu krockar vi ännu mera. Det här blir ju skitstörande när det kommer massa... Alltså här ligger ju alla! Alltså flytta på er! Jösses! Ja, det är fortfarande runt minuten. Ja, precis Emily. Ja, och du ska se Gwelmin sen när vi kör i mål. Då kommer det typ skilja så här 3 sekunder från första placeringen och sista placeringen. Fastän att man liksom... Nu varvar vi förmodligen alla förutom tvåan eller någonting sådär. Söndagsåkare, säger chatten i kör. Okej, så efter tunneln här nu, då är det de här två kurvorna. Så nu, pitstoppet kommer komma på högersidan inom kort. Och vi får inte missa det. Högerkurva, vänsterkurva. Snälla. 3.37 åkte vi in på. 3.37. Repair. Ja, 15 sekunder ungefär. Grovt höftat. Men återigen, de teleporterar oss ju fram till mållinjen. Start och eller mållinjen. Så det är ändå en sträcka på 5 sekunder där som vi inte behöver köra. Undrar om det var... Ja, det är en jättebra fråga. Jag har inte riktigt fattat det än. Så det känns som att man lika gärna kan göra ett snabbt val där liksom. Det finns ingen anledning att inte göra det snabbt. Man skulle ju i ett... qualify race, typ...
lägga från sig handkontrollen en halv minut och se om det påverkar. Vi kommer garanterat behöva ett pitstop till. Så vi kör 2 eller 3 varv här nu. Om vi försöker räkna kurvorna här nu till pitstoppet efter tunneln. 1, 2, 3. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio. Elva. Är det nu det kommer den? Ja, precis. Så kurva nummer 11 är den sista innan pitstoppet. Efter tunneln. Så vi inte smäller däcken. Jag hoppas vi kan köra automatlådan i spelet alltså. Det känns väldigt svårt att lära sig manuell. Av alla de racingspelen vi har kört på Gameboy har vi aldrig behövt lära oss en manuell låda. Vi har fått val att spela precis som det här, men det känns som någonting man måste vara en racingfantast för att uppskatta. En ordentlig smäll fick vi där alltså. Alltså, vad fan ska vi... Ska vi köra ett pitstop här så vi inte... Nu räknar jag aldrig kurvorna. Men jag vet att det är en sån här U-kurva sista. U-sväng. Det är ju jäkligt tråkigt om däcken smäller, alltså. Vi chansar. 6 och 18, 1 och 11. 6 och 18, 1 och 11. 6 och 18, 1 och 11. Ja. 6 och 18, 1 och 11. 15, ja. Känner du att du kommit ut? Hoppas allt är fina kväll, GU på Kirby. Och hur känns spelet? Tack så mycket, god kväll, välkommen såklart. Retron Comic Dude. Det här spelet är skitsnyggt. Hej Minger, tack för bitsen. Det här spelet är skitsnyggt. Bra musik, om än lite enformig än så länge. Bra spelkontroll, bra presentation, bra allting. Men svårighetsgraden har jag inte riktigt förstått mig på än. Då vi tokvann det första racet. Det här är uppbyggt som ett riktigt Formel 1-spel. Eller F1-spel. Där vi först måste... Vi ska köra 4 race här för att ge oss på det första kontraktet vi får. Som F1-lag. Under det kontraktet så måste vi qualifya in på 2 race. Och vi måste vinna... Nej, vi måste placera typ topp 6 på ett race. Så det första racet qualifyar vi på och vann. Det andra racet kraschade vi på för att jag experimenterade lite med pitstop och var jävligt dålig. Så det var två blandningar där. Det tredje racet lyckades vi inte kvalificera på, även om jag försökte på riktigt. Och nu är det fjärde racet, så har vi kvalificerat och ligger just nu ett i alla fall. Så vi ligger väl rätt bra till att få se en vinst här. Eller en andra placering i alla fall. Men sen funkar väl det här spelet, Retron Comic Dude, lite som en riktig F1-circuit liksom. Där...
Eftersom att jag inte kvalificerade mig in på race 2 och 3 så kunde jag ju aldrig ta poäng där. Så du kan ju potentiellt få då 40 poäng från race 1, 2, 3, 4. Men vi har ju fått 10 poäng, 0 poäng, 0 poäng och så är vi på väg mot 10 poäng här. Så ska vi acceptera... För jag vet att spelet har lösenord, det står de i manualen och det stod vid titelskärmen också. Så ska vi acceptera att vi går vidare i den här circuiten, eller karriären, vad vi nu kallar det, med de 20 poängen vi fick? Eller ska man spela om och försöka få 40 poäng? Kommer vi få credits om vi når slutet av karriären? Eller liksom hela alltet? Eller måste vi komma etta i tabellen för att få credits? Ja, det är mycket frågor, Retro Comic Dude. Så det känns som de har satsat på det här. Tror du börjar om på ny säsong? Om jag inte kommer etta, eller vad tror du, Rospiga? Eller är de här fyra racen en säsong? Är det jag som inte har lärt mig termerna? Så det vi gör nu är en säsong, alltså. Och eftersom det finns password så borde spelet ha x antal säsonger. Ja, vi får se vad som händer nu när... Jag vet att det är två varv kvar, men om vi kan ju köra en pitstop här nu så gör vi det. Så här verkar också Retro Comic Dude. Kvalificeringsracen har faktiskt en väldigt hög standard på sina tider. Så det känns väldigt svårt att kvalificera in. Medan racing här... Alltså vi har ju pitstoppat 3 eller 4 gånger på de 8 varven. Så det känns som att racing generellt har ganska medelmåttigt motstånd liksom. Medan qualifiern är stenhård. Men hoppas en bra helg framför dig, Retro Comic Dude. Du skulle väl förmodligen spela Kirby helgen, va? Du ska nästan vara glad att du inte såg klart spelet, så att säga. Skulle vilja påstå att det bjöd på lite överraskningar. Positiva överraskningar. Vad får man det stod Final Race innan det? Så börjar på en ny säsong. Ja, spännande. Vi får se. Det enda vi vet är att Atros satt och typ inte lyckades avancera i spelet. Så vi får väl se vad som händer här. Det här spelet kanske både är kortare eller längre än vad vi tror. Kan läsa lite manualen vad det stod i Grand Prix sen igen. Nu är det sista raksträckan snart här. Ja, kolla vad det kommer stå här nu. Vi har ju varvat många av AI:n. Det dubbla. Yeah! Det blir Kirby helgen plus annat gott. Hittar lite Gameboy-spel. Vadå för Gameboy-spel? Hej, Might Mew! Tack så mycket för prenumerationen. Välkommen tillbaka ytterligare en månad. Etta på 9.34. Oj, du var en minut snabbare än mig.
Jag körde mycket acceleration. Okej. Ja, du var en hel minut snabbare än mig, Jonsson. Snyggt. Precis. Ja, ah, nice. Så vi lyckas ligga kvar som första placering. Återigen. Ja. Password, här har vi det, vet du. Ja, ah, jag tog 3 eller 4. Jag var så rädd för däcken. Password, Team Project Gameboy. Contract. Qualify and complete all races. Så nu steppar de ju upp, alltså. Och så måste vi vara i topp 6. Okej. Okay. Så vi måste qualifya i alla 4 racen. Vi måste köra i mål på alla 4 racen. Och vi måste vara i topp 6 när säsong 2 är över. Belysning, vevar, gör den schackrutiga flaggan för ikväll. Tack för den veckan. Tack för den veckan, belysning. Hoppas du har en bra fredag och helg framför dig. Såklart. Nu har vi precis fått ett password. Det innebär att det första racet här kan vi leka lite med. Så vi kanske ska leka med Jonssons acceleration. Det låter som en utmaning. Ja, nu var det ju slut på, vad heter det? Men vad stod i manualen här? Ska vi se, Ring Rage, ja, den har jag sett Retro Comic ut. Pit Fighter, Metal Masters tror jag är bra faktiskt. Grand Prix, look at the contract that is given to you for the challenge you must face as well other race conditions. Each Grand Prix consists of practice runs and an actual run. Practice runs consists of 4 bla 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 bla. The Grand Prix. If you have managed to qualify, take your place on the Grand Prix starting grid, the number of laps... Det här läste vi förut, men jag läser igen. The number of laps to be taken changes depending on the particular Grand Prix circuit. The score points you must be ranked by among the top 6. During the race, your position will be shown, bla bla bla. At the end of the race, a chart will display. Note, you can stop the practice run. Training mode. Characteristics to your car. Jag tycker de förklarar Grand Prix lite dåligt. Vad står det här? You race in the World Championship with real conditions. The Grand Prix season is divided into several challenges. Each one consisting of 4 different races. For each challenge you will be given a contract that you must fulfill to complete order to pass to the next challenge. To play in Grand Prix mode, place the cursor on the Grand Prix, press start. New game. When starting a new game, enter your name. Continue. At the end of each challenge you win, you will be given a password. Remember it or write it down to enter. Det kanske inte är så att våra poäng har burits med. Vilka alla kanske är på 0 poäng här just nu. Elementa belysningsexempel. Tack och bock för den här veckan, Slusk. Tack för att du kollade förbi hela veckan. Ha en bra helg, Slusk. Ja, vi får se Rosbyggen. Okej, okay, runda 5. Då ser vi. Vi borde anteckna det här så vi inte tappar bort oss. Och mitt block är faktiskt fullt, så vi måste ta ett helt nytt block till. Men som tur var så köper Emily block till mig lite då och då, så jag har... Det här blocket börjar på Russian Attack. Ja. Det här blocket höll hela 2019, hela 2020. Och början på 2021. Då tar jag nästa block. Det där är också fullt. Där har vi. Ja, självklart. Självklart sparar vi blocken. Det första ligger ju... Först hade vi det här lilla blocket.
Så här borde... Vi gjorde inte så mycket anteckningar i början, vet jag. Det tog ett tag innan jag kom in i det. Och sen fyllde vi det här blocket, så det här var mycket mer. Och sen har jag ett helt kartblock också. Två kartblock. Men nu inviger vi Pingu-blocket här. Jag vet att jag har skrivit lite andra grejer i det. Ja. Lite ramen instruktioner står det här. Så då skriver vi så här. F1 PP kallar vi det här spelet. Round 1 till 4 fick vi 20 poäng. Sen fick vi password. Och round 5 Montreal. Bara bara pingu pingu. Nut nut. Tjena Arcade Dreams. Välkommen till F1 Pole Position. Ett spel som vi inte vet riktigt hur man får credits i. Men det verkar ganska high tech. Hoppas allt är bra med dig, Arcade Dreams. Jag tror man kan bo på Max Speed i Kanada. Ja, spännande. Jag tycker det är konstigt att vi aldrig får se kartorna liksom. Lap 4 dry. Something, something, Canada dry. Så 1:14 måste vi ta. Då kan vi lika gärna anteckna det. Bara bra, skönt att höra. Ja, det är fredag imorgon. Den kommer välkommen. Vi är 3 pers i min avdelning i vanliga fall, men 2 är sjuka. Så jag får bära avdelningen ensam, så jag är ganska mosig i skallen idag alltså. Hoppas det blir bättre nästa vecka. Så fredagen är välkommen imorgon alltså. Ja, men jag har koll på Canada Dry faktiskt. 1:14:14 ska vi ta. Hoppas vi. Settings. Ja, du får jättegärna länka karta Rospiggen om du vill. Det är bara jätteroligt. Ska vi se Dry. Vad händer om vi går på mera durability? Ja, den hade... Åh, jävlar vad raksträckor den har i Rospiggen. Det är ju ascoolt om det här stämmer, att de verkligen har tagit sig tiden och programmerat in. Det är jätteroligt i så fall, Rospiggen. Men om vi testar durability A. Nu kör vi de hårda däcken här, va? Och så tar vi lite mer grip power med den här då. Nej, vad roligt, Rospiggen. Suspension kör vi där. Break, ja men det... Max speed och durability. Nah, vi har aldrig behövt lagat ett chassi. Ja, jag tycker också det är jätte... De har lagt in så mycket grejer i spelet, Frippen. Så att... Varför kan vi inte studera kartan? Liksom, det är väldigt konstigt att vi liksom bygger våran bil här. Med acceleration och max speed och allt det här. Och så vet vi inte ens hur kartan ser ut. Jag kanske har missat det här någonstans. Vad står det här då? Training mode. You can choose the number of laps. Ja, 1-10. Går vi in i training mode kanske vi kan luska ut hur många banor det finns. Svag höger, halvstark vänster, sen usväng höger. Vi kör max speed A där. Nej, manualen är... Du kan få kika i manualen här lite om du vill. Frippen. Om du har möjlighet. Men manualen är ganska...
Den är ganska tunn faktiskt. Jag trodde att jag hade det här spelet, men det hade... jag har bara kassett på den tyvärr. Engine. Ja, varför inte? Och så Gearbox Automatic. Ja, precis. Vi har bara settings och pit out. 1.14 ska vi ta. Man ska aldrig börja gasa innan, va? Ja, jag kan tänka att kartan finns på N64. Och så har vi svag höger, svag vänster, svag höger, U-sväng. Ja, inte riktigt. Oh, där kommer U-svängen. Nej, den. Yeah, I haven't bookmarked it. My bad. I'm a disgrace. I didn't know we had this manual in the database. In the database. Why are the HDMI ports at the side of the tracks? De kan ta och positionera. Daggott. Tjena Stevie, nu är du äntligen här. Alla blev så glada när du kom hit, Stevie. Välkommen för tusan. Välkommen till vad som kan vara det matigaste racingspelet vi någonsin har lagt ögonen på. Vi fick precis password i alla fall. Vänta nu, skulle vi ta 1.14? Jag är inte i närheten av 1.14. Åh, jösses. Du åkte för mina hoods. Nice. Alltså, jag var inte i närheten. Jag var ju 7 sekunder ifrån eller någonting. Det kan ju vara grippen som är för dålig för oss. Att vi sladdar så jäkla mycket. Varvet bör aldrig räkna. Såklart Rosbyggen. Såklart, det är ju helt logiskt. Plus att man inte har koll på vad som händer då. Fan, jag hade hoppats på att det skulle vara där. 1.14. 1.14 behöver vi ta. Åh, nice. Nice. Ett Sega Blast City. Nice. Är det första arkaden? Eller har du fler? Och tack så mycket, Stevie. Det här kan betyda att vi har qualified in i racet. Oj, nu sitter jag och läser chatten och inte tänker... Ja, då har den. Ja, nice. Du bara sitter och funderar på att skaffa en mister och sen åker du iväg och köper en riktig arkadmaskin istället. Ta era jävla FPGA chip och nice. Ah, smart. En vertikal, en horisontal, såklart. Såklart. Vad har du inkopplat på dem? Vad har du tänkt koppla in på dem? Vad ska sitta där? Ja, så mister jag nu. Ja, då så. Jo, för det tänkte jag. Jag kommer ju använda min 360 arkadsticka till arkadspel när det kommer till mistern. Och då kom jag på häromdagen att vad fan, jag kan ju spela Super Nintendo Street Fighter med min
Street Fighter 4 arkadsticka. Hur coolt är inte det liksom? Neo Geo, ja såklart, MVS. Of course. Aj, vi måste köra pitstop. Ja, det är ganska coolt att köra sådär. Oh, 15, ja, oh, 16 är det, är 16 man ska ha, va? Stevie spammar. Spamma på för tusan. TV-spel, det kan jag spela när som helst. Gameboy med chatten, det kan jag bara spela när jag är live. Och då ska vi snacka skit och inte sitta och fokusera för mycket på spelen. Topp 16 kvalar in, ja. Ja, men vilken tid hade du? För jag hade ju antecknat att 14.14 var, eller en 14.14 var... Då måste du haft en 14... Eller en 30... En 13.90 eller någonting sånt där. Ja, precis, en 13... Och vad händer om man inte qualifierar race 4? Måste bli man game over då? Det är så mycket om det här spelet jag inte fattar än så länge. Så vi hade tur att jag lottoa in den där. Men, okej. Okay. Ett pitstop kändes ju nödvändigt på den här. Så durability avverkar inte. Hjälpa oss, skulle jag vilja påstå. Det är inte värt att bli av med grip power för durability. För vi har slirat runt som en tok här. Ja, men precis, Frippen. Eller en long play på YouTube eller sådär. Så att det är ju verkligen interaktionen som är det viktiga. Ja, men 15 plats för mig också. Ja, eller hur, Jonsson? Det, ja. Time will tell. 1.13.57. Ja, precis. För då knuffar vi ut han 14.14-killen. Men då ser det ut att stämma. Dessa regler finns i dagens F1 vid Singapore Grand Prix. Att man bör komma på en vid placering i racen. En viss placering, ja, precis. Kanada, det var den banan vi körde precis nu, va? Jag har glömt bort hur det här spelet funkar. Ja, precis, det är den banan vi precis körde. Dry. Vad lärde vi oss? Vi lärde oss att vi ska... Vi behöver bättre grip. Men jag vågar inte gå ner på durability C. Ja, precis, men det är att man får game over, precis. Vingen... Ja, jag vill nog behålla den. Vad var det här? Det var suspension, ja. Ja, men tack för bitsen, Tipex. Välkommen som chattdrake där också. Ja, sämre deals efter säsongen, ja, precis. Den avvägning med däcken, ja, precis. Jag måste lära mig hur ofta jag måste köra pitstop. Det känns som det är var tredje. Jag fegade ut på den förra. Men vi kör B där. Brakes. B. Chassi. Nej, vi kör nog den. Engine. Vi går ner där. Vi får lära oss genom att spela, helt enkelt. Det enda sättet. Kan man chansa på strunta pitstop? Jag tror att både jag och Jonsson förstörde våra bilar. På spelets andra race. Och därför fick vi retire, som är lika med typ komma sist. Ja, det förstår jag, Rosbyen.
Så jag tror att pajar du bilen, struntar du i pitstoppen så är det instant game over. Eller instant sista placering. Nej, Jonsson som har valt spelet, Golle, sitter och kör hemma också. Han gillar racingspel och när han fick välja det här så blev han sugen på att ge sig på det också. Så vi är ju lika långt in i spelet just nu. Så vi får se om spelet håller sin grej här, att det är svårt att kvala in, men racen i sig är ganska överkomliga. Easy left, Orban. Inte så hard right. Så jag har lärt mig att man kan säga typ så här, trean är 50 meter. Om man ska växla ner till en specifik kurva eller sådär. Budget, Sava, M-processning. Nej, jag vet inte riktigt vad vi har skruvat på för någonting här. Den där krocken var ju lite onödig. Tur att vi har sidospeglarna. Så man inte blir överraskad av sina motståndare. 7 varv. Vi kommer nog behöva 2 pitstops. Ja, precis. Fanns multiplayer mode, ja. Ja, musiken är bra, Retro Comic Dude. Det är synd att det verkar vara samma musik på banorna. Lång linkkabel ända till Jonsson, ja. N24, men det var ju precis det var första varvet plus en liten krock också. Men återigen, kartorna, alltså, det var ju det som var en av de stora grejerna med Effort Race. Effort Race på Game Boy var svårt. Men det var väldigt givande att spela. När man förstod kurvtagningen. Och framförallt för att man liksom strategiskt lärde sig kartorna. Tack vare att man fick se kartorna. Nu måste man ju verkligen så här ha fotografiskt minne och bara minnas dem. Start, pausar och select frågar om du vill ta retire. Så det så klantigt av dem att missa en karta här, alltså. Eller så kanske spelet hade laggat sönder med en karta. Att den liksom... It was too great. It couldn't handle it. Ah! Tjena Hellan, filmkväll ikväll. Ja, det låter bra det. Kul att du kommer in en snabbis och säger hej. Vi spelar ett mycket bra, men mycket, mycket invecklat Formel 1-spel, känns det som. Vi är väldigt, väldigt förvirrade över hur det här kommer funka. Det finns många landmärken i spelet som man kan lära sig, ja. Eller hur? Det är HDMI-portar längs sidorna här, bara så. Ja, och det sköna var, Stevie, att i options innan man sparar spelet, startar spelet. Jag ska bara göra pitstoppet här innan jag fortsätter prata. Jag vet inte om man måste göra det här snabbt. Repair, deck, exit, pit out. Så, nu kör vi. Man fick välja mellan motorljud eller musik. Men däckskjuten verkar då finnas alltid. Så ganska spännande att spelet liksom såhär, nej men du får faktiskt välja mellan motorljud och musik. Antingen så gillar du motorljudet eller så vill du inte höra motorljudet och då får du bara musik. Det är så här. Men det är, återigen, det är kanske därför spelet flyter så bra, för att de bara så här. Det blir för mycket för Gameboyen att hantera båda det här. Vore kul om du ritar kartan. Ja, det skulle... Alltså, hur ska jag hinna rita kartan samtidigt som jag spelar den? Det är ju helt omöjligt.
paus. Ja, men kurvor och allting. Ja, nej. Jag tror inte det är... För det är ändå svårt att veta hur långa kurvorna är och sådär liksom. Det är ganska stor skillnad om det är en 200 meters kurva eller en 20 meters kurva. Och raksträckorna har man ju liksom inte heller någon direkt förhållande till. Ja, eller så kanske om man kollar om de inte har gjort det. Nej, för sig, nu tänkte jag att om man kanske kollar SNES-versionen. Men den här versionen är ju baserad på F1 Hero. Det japanska spelet. Jag skulle kunna tro att SNES-versionen inte är det. De går efter de riktiga banorna, ja precis. Så här är det banor vi fastnar på, så kan man ju alltid be Rospiggen om hjälp liksom. Men vi ska, innan vi stänger av för ikväll, vi ska köra klart det här racet. Vi ska spara såklart. Men innan vi stänger av för ikväll så ska vi gå in i training och se om vi kan luska ut hur många banor det finns. Eller om man kanske kan se hur de ser ut där. Så vi ska köra klart det här racet, se vad som händer. Luska lite i menyerna och sen är veckan klar helt enkelt. Ja, precis, de vi har kört de riktiga banorna. Så vi kan babbla lite vad som händer närmsta veckorna på streamen. Nästa vecka inga konstigheter, det kommer att vara pole position hela veckan tror jag. Det här är ett garanterat 10 timmars spel, det vet ni. Så tisdag, onsdag, torsdag. Nästa vecka, garanterat det här alltså. Om 2 veckor på fredag så släpps Monster Hunter Rise till Nintendo Switch. Monster Hunter älskar jag. Vi kan snacka om det i Discorden. Ni som vill snacka Monster Hunter där. Och vi kommer även streama Monster Hunter Rise den första lördagen spelet är ute. Lördag den 27. Vi kommer snacka om det här flera gånger, så glömmer man bort datumet kan man kolla in i Discorden eller så kan man fråga igen. Men då kommer det bli Monster Hunter för typ nybörjare kan vi kalla det. Där vi helt enkelt kollar lite på hur man spelar ett Monster Hunter-spel. Vad man ska tänka på, hur man helt enkelt avancerar i spelet. Och framförallt kommer man kunna se att det går alldeles utmärkt att spela single player om man så gärna vill. Det är många som tror att man inte kan spela Monster Hunter single player, men det kan man. Och veckan efter Monster Hunter Rise-streamen så blir det Pokémon Röd hela skärtorsdagen. Från 8 på morgonen till det är klart. Och på påskafton så blir det Pokémon Blå hela dagen. Från 8 på morgonen tills det är klart. Och det kan ta allt mellan 12 och 18 timmar. Så det blir långkörare. Både skärtorsdagen och påskafton. Emily streamar som vanligt på långfredagen såklart. Förutsatt att vi mår bra i pandemitider såklart. Monster Hunter for Dummies, ja precis. Jajamän, Mingert. Tack för den här veckan, tack för bits och allt sånt där också såklart. Vi är klara här. Jag har några varv kvar här. Det blir några minuters övertid idag. Får ni sitta och digga till F1-musiken här. Klädd som postkaren? Nej, det tror jag inte. Det kommer jag säkert få någon sån här Twitch-strike mot. Att jag är för obehaglig. Så det är nog lika bra att sitta här skäggig och kepsig. Tekniskt sett nu så tycker jag att jag inte behöver byta däck. Så vi kommer faktiskt chansa här. Jag vet att jag fegar lite på däcken. Fan, den där kurvan. Varje gång. Varje gång kör jag in i den här skylten. Mm-mm.
Curva of Doom, ja. Den där pitstoppen vill vi inte ha. Nej, du krockade och blev retired. Hade du dålig mätare på någonting, Jonsson? Eller kom det från ingenstans? Och vad händer nu? Är du game over? Får du fortsätta? Hade nyligen... Oj då, okej. Så en krock kan alltså ge instant retire. Vilket självklart är lite verkligt. Eller väldigt verkligt. Krockar du i sidan eller krockar du i en bil? Då ska man ju respektera kurvorna mer, alltså. Någon som är en speedracer. Ja, jag har typ sett något enstaka avsnitt när jag växte upp. Men jag minns mer att de typ är så här populärt t-shirt-tryck och giffar och sådär. Jag kan inte riktigt minnas, men det är go speedracer go eller vad det står. I sidan. Ja, precis den kurvan som är kurvan av Doom eller vad skrev Emil precis. Vad fan, vi ligger bra till. Vi kör ett pitstop här när vi får möjligheten. Så vi slipper en retire. Du krockar en del bilar. Undra om du fick... Fan, det är dumt om man inte får se den där... Det borde ju varit... Någonting på bilen som pajade. Så vad händer nu i ditt spel? Nu på sista varvet i alla fall. Så länge vi inte kraschar så ligger vi ju bra till. Kontraktet lät ju ändå som vi var tvungna att... Eller för sig... Men spelet fortsätter så måste vi satsa på att klara kvalen nu då. Och bli precis. För topp 6 är ju ett, och det är topp 6, alltså, du och jag vann väl 2 race och retire från 2 qualifications och vann den förra säsongen. Så tekniskt sett ska ju topp 6 inte vara något problem. Skulle vilja påstå. Vi får göra som vi gör vid sådana här spel som är långkörare. Vi får köra ett annat färgfilter nästa gång. För allas sanity. Så att man ser någon skillnad mellan streams på vad som händer liksom. Så nu kan ni sitta och klia i huvudet hela helgen. Vad blir det för färgfilter nästa gång?
Då ska vi se vad som händer för mig här nu då. Oh. Du har ju hela helgen på dig, Jonsson, att ta tag i det här. Fast du kanske kör direkt. Nej, just det. Du fick fortsätta, ja. Just det, sorry. Ja. Goal in. Your ranking is first. Där vet du. Det är sådär vi ser ut. Jag vill se lite på streamen. Så kan jag köra lite i helgen. Ja, precis. Det tycker jag att du ska absolut göra. Och lär du dig saker. Så, kolla, han var 2/10 efter oss. Svettigt race det här alltså. Nej, men du kan ju snappa upp något längs vägen också, Jonsson. Och det känns som det här spelet är så pass långt att det känns roligare att och liksom lära av varandra. Okej, okay. Poängen... Nej, hjälmen, det är när det är allvarligt, Hellan. Den kan vi inte hålla på att använda hela tiden. Poängen behålls, ja. Men jag tror vi fortsätter sådär. Där pausar vi timern för den här veckan i alla fall. På... 1:58:02. Ja, vi kommer save state där, Rosbyggen, självklart. Luigi buter av Samus. Bam! Tack så jättemycket. Jonsson med Bitsen, välkommen som chattdrake. Tänker på att PV är för racet innan. Ja, precis. Precis, Rosbyggen. Tack för denna vecka. Tycker du torsdag hela tiden? Ja, eller hur ser vi det? Och tack för denna veckan, Cordova. Vi ska in och kolla snabbt här i training mode också innan vi stänger av. Men, de fyra första racen kommer vi i praktiken aldrig behöva köra om. Så nu väntar ju liksom race 5-8. Och kommer vi vidare där, från och med nu så vill jag ju vinna varje race i stort sett. Qualify and complete all races. Det är konstigt, Jonsson, för du qualifierade, men du completade inte. Men retire kanske räknas som en complete, ungefär som att IG är ett betyg. För det är jättekonstigt om du, Jonsson, får fortsätta spela spelet. Och sen när du kommer till... Sen om du kör race 4. Du vinner liksom race 3-4. Eller race 3-2-1 här nu. Och sen blir du game over. Ja, precis. Being the top 6. Det är ju top 6 när säsongen är över. Så ja, vi får se. Vi ska dra en save state här först, som sagt. Så vi kan fortsätta på exakt det racet vi avslutade. Så där. Och så ska vi se om vi kan göra så där. Och så ska vi starta training. America, Brasil, San Marino, Monaco, Kanada, det där är femman. Mexico är sexan, French är sjuan, British är åttan, German är nian, Hungary är tian, Belgium är elvan, Italy är 12, Portugal är 13, Spain är 14, Japan är 15, Australien är 16, South Africa är 17, America, okej. 17 banor verkar det finnas. Så fyra... så det ska vara... Så ska vara 16, men... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13, 14, 15, 16, 17. Det är 17 rosbyggen. Ja, det här är när man spelar... Det är practice, Stevie. Så tänk inte på one lap. Det är ju 17. Ah, skitsamma, det behöver vi inte tänka på. Det kan ju vara någon bonusbana, det kan vara någon... South Africa kanske är det med 91. Ja, precis. Det kanske är så rosbyggen att om man qualifierar förbi de fyra säsongerna så kanske man får... så kanske man måste så här vinna Sydafrika för att få credits eller någonting. Pokémon, den går på cooldown, askan. Därför kom den där inte fram. Men jag kan kopiera åt det här vad det står. Nightbot har ju sådana där så att det inte kommer. Där får du. Askan, kan du läsa texten där? Ja, spännande. Vi är kanske klara med 25% av spelet. 25% av den lätta delen av spelet. Australien, Japan, Spanien, Portugal. Ja, men då så. Ja, det blir mycket Pokémon, askan. I påsk. Därav Pokémon. Emelies lilla wordplay. Som var för bra för att inte använda. Tack för ikväll. Ingen sån här, vad heter det, raid när det är övertid. Och vi ska fylla i att vi har klarat av Kirby och allting och sådär. Återigen tack. Tack. Cordova, Siba, Erik. Tack för ikväll, Stevie. Rospiggen, Weirdwolf. Tack för ikväll, kära Joker. Jonsson såklart. Techbox, vi syns på tisdag och säkert Emily stream i helgen. Retro and Comic Dude, tack för ikväll. Askan, tack för att du kikar förbi såklart. 25% måste vara ett racingspel, för det här går fort. Koltrasten. Tack för den här veckan, Koltrasten. Kassettband, tack för den veckan. Ej, kassettband, nästa vecka så bör ju våra kassettband skickas från UK. 15 mars va, skulle de börja skeppa dem. Sista uppdrag kanske är... Ja, det kan ju vara något sånt där också, Rospingen. Betyder att Hiro inte kommer vara med? Nej, det kommer jag inte vara, för jag kommer sitta och streama alldeles själv. Jag är sällan med Gaming-grannar-streamen. Det är David och Emily som håller i den. Yamo! Thanks for today. Catch you in a stream during the weekend for sure. Och tack Siba, Erik för GG. Tack alla och ha en bra fredag och en bra helg. Ciao!